Välkomna tillbaka till Pike Fight. Tävlingen där Söder Sportfiske utmanar andra legendarer inom sportfiskebranschen i en gäddfisketävling. Vi befinner oss fortfarande i Östhammars skärgård. Det här är eftermiddagsdelen och idag kommer Pike Fight att avgöras. Och det är 10 kilos. Yes! Ja! Oj, oj, kom igen, okej. Det här hände under förra avsnittet. Samtliga lagen hade en ganska seg förmiddag, men fisket drog igång något precis innan lunchrapporteringen. Söder Sportfiske leder på blyga 365 cm och kommer behöva kämpa in i det sista för att behålla sin ledning. Tätt efter ligger Team Storm som hittat fisk och har en fin gädda på 84 cm i topp. Grabbarna har fiskat ganska grunt och grumligt hela förmiddagen och har en god chans att vinna om de fortsätter i samma takt. Team Westin har fått mycket fisk under förmiddagen, men fiskarna har varit lite för små. Men Ronny och Thomas har en klar plan och tror stenhårt på att eftermiddagen kommer ge dem både mer och större fisk. Sist men inte minst, Team Abu som helt och hållet letar efter stora gäddor. Och när man jagar stor fisk blir det ofta inte lika mycket hugg. Värt att nämna är att i slutet av denna dagen kommer vi dela ut poäng för inte bara dagens fiske utan även för Big Five som ser ut så här just nu. Halva dagen är kvar och mycket kan och kommer att hända. Nu drar vi igång finalen utav Pike Fight 2016. Men det verkar ju som det här fisket att vi haft ribban för högt. Ja. Det är mycket trögare än vad vi trodde. Ja, det är vi. Nu går vi på. Vi måste ha fisk. Vi går på. Jag tycker vi åker upp till vårt första ställe. För att där hade vi flera kontakter och ja. Vi missade någon 80 cm. Ja. Och vi tyckte att det stället var för dåligt och åkte därifrån. Ja. Men det kanske inte var så dåligt. Nej. Så jag tycker vi drar dit. Det låter som en bra idé. Vi har en plan och vi följer den. Ja. Vi ska fiska färdigt här inne nu. Gnugga för haft ett par fina fiskar. Tappa en som vi inte såg och så en 90 efter. Så vi ska. De börjar hugga här i den här viken om ett par timmar. Då jävlar blir det rally. Rally. Och så alltså, tror jag också vi har funnit rätt recept. En jetfight. Det är också. Vestin 17 cm. Hittar. Lige precis vad de hugger på. Alltså, vi har været igennem mange meter. Så vi satte på den der nede. Så har det börjat hända. Fuldstændig hele tiden. Det har varit helt avgörande med att när det blåser mycket då får vi fisk. Mm. Så under pausen här då har det blåst upp så vi kan egentligen stanna i den här viken också och uppgradera lite men förmodligen så kommer vi sticka ut över och vi är inte riktigt på det klara med det än. Nej, vi har några spot som går fort. Så det man kan göra det är att man hit and run, smäll dit, kolla, kasta av. Får vi fisk direkt, följer dem eller bara loja eller tillbaka hit. Sen har vi två spot vi vet att normalt sett står en större fisk. Det är helt otroligt, Henke, vi leder. Nej, men. Fast ja, det är skit. Kan vi bara säga så här. Det är helt sjukt vad det är trögt fiske. Det är så dåligt. Och det är så skönt att se att vi inte har gjort så jävla fel. Vi har ju det faktiskt. Det var galen. Ja, jag trodde verkligen aldrig att vi skulle ligga först. Nej. Vi ligger först. Fy fan, fast det visar ju, det visar ju också. Ja. Så om att det går dagens fiske. Oh, shit, vad ska vi göra nu? Kapaciteten hos alla teamen med det helt bizarraste tävlingsresultatet igår är att det är inte folk som inte kan fånga fisk. Nej. Inte vi heller. Nej. Det här är inte en bra dag, trots blåsten. Nej. Jag var 100 på att det var en bra Men det är den här jävla lampan. Jag alltid hatar den i Östhammarna. Jag har en jävla kladdvatten och sånt. Nej, jag håller med. Det är, och dra med bakningen. Så hur ska vi göra nu då? Ja, nu måste vi. Då kör vi bara på, tycker jag. Då måste vi ge mat. Vi testar våra ställen. Inåt helvete. Ja, ja. Jag tycker vi kör en drift in här. Nu har vi hört om olika förutsättningar inför eftermiddagen och det känns som att samtliga lagen har svårt att sätta finger på vad som behövs för att knäcka koden idag. Mina damer och herrar, det är dags.
dags att sätta igång sista omgången av Pike Fight. Abu Garcia väljer att spela ett säkert kort och åker tillbaka till det stället de har haft kontakt med Fisk under förmiddagen. Och även Team Storm rör på sig just nu. Vi har gjort en kort förflyttning och vi är taggade som aldrig för. Adrenalinet pumpar och nu har vi bara dryga fyra, fem timmars fiske kvar. Ja, men nu ska så vi kommer bara hamra för att få de här uppgraderingsfiskarna vi behöver för att ta hem den här dagen. Oh, ta nu då, den är 80. Jag ser han. Nej, 70 i alla fall. Oh. Han tänkte ta han även fast det var gräs på han. Nu är det färdigläkt. Nu, den där tänkte ta han. Nu, ta den där nu. Alltså vi ska ju bli så jävla glad. Jag menar, har vi sett någon som ska försöka gå och ta? De kommer med fart, men de har ju inte tagit. De har ju inte smackat fart. Satan vad stor han var, ser du virven? Satan i helvete. Team Storm är det lag som känns mest laddade och beslutsamma i sin gameplan. Och de har hittat fisk ganska omgående. Nu ska jag slow down. Nu ska jag bara veva jättesakta. Nu titta! Är du med? Yes! Knocken mignor, nu stannar vi här. Det är skapligt skönt. Nej, nu är det 79 där. 79! Så. Fy fan! 79. Måste skriva den här. 79. Yes! Det gick hem! Det är riktigt kul att se hur laddade grabbarna är och med den här gäddan går de upp i ledning. Och 31 cm bakom Team Storm hittar vi Team Westin som känns oerhört fokuserade. Jag var så heta nu sista timmen före lunch. Det kanske de har varit, det vet man inte. Men det känns bra för oss att det har gått bra. Även om det har varit mer smått så har det huggit en hel del sista timmen före lunch så att säga. Fokuserad nu, jävlar. Får man inte missa ett enda hugg på att man inte är beredd. Fokuserad. För det kan vara den centimetern som avgör. Fisk? Ja. Fin. Ja, den är fin också. Yes. Yes. Fy fan, vilken känsla vi hade där. Bra Thomas. Varje fisk är viktig nu. Vad vann vi på det? 5 centimeter? Nej, mera. Ja, mer. 9. 9. Aj! Aj! Oj. Nej! Ja, jag såg det. Fett hans oss! Den var stor. Ja. Hur fan kunde missa den? Vad är det för kul? Är det owner? Nej. Ah, men för helvede. Det var ikke en liten. Nej, jeg så det. Ah, for f... Han kom så fort, du. Han var ikke noget med at prikke til eller noget. Det var bare BOOM! Helvedes. Ja, den tager jeg ikke igen. Den var for mye på. Den var det? Ja. Ytterligare en fin gädda tappad av Westin. Men de verkar ligga på rätt ställe just nu. En bit bort hittar vi Söder Sportfiske som har mycket att förlora. Och det verkar dessutom som något annat kan komma störa deras gameplan. Nej. Oh, jag brände! Nej! Och så precis när jag tittar upp att de står där och fiskar. Vilka då? Jag vet inte om det ser ut som Tobbe och Håkan. Nej, är det dem? De ligger där också. Det brände en på riktigt. Då har de ju varit inne i pottan. Så. Nej, de ligger där. De kanske inte känner till. Va? Tror de känner till det där flaket? Är det inte Tobbe och Håkan? Ja, det är bara filmare. Två pers.
Nappar det bra tycker du? Ja, det var bättre igår. Ja. Har ni fiskat där inne? Ja. Huvudet kokar. Team Westin. En gädda till så typ så vinner de idag. Vi kommer sist. Då får de 4 poäng. Mm. De får 3 poäng i Big Five. Så de ligger 2 där just nu. Då har de 7 poäng. Då får de 12. Och största fiskkund har 6. Kommer vi sist idag, vilket är jättestor risk. Men vi ändå lyckas hålla undan i Big Five. Ja. Får vi 4, får vi 5. Då har vi också 12 poäng och då bara större fisk. Ja. Ja, det känns bättre. Nu har vi en rejäl chans när det hade gått så dåligt för alla. Och det verkar vara en sån här dag i skärgården när det har kört ihop så det är svårt va. Och då är det bara att nöta på. Och nu är det ju lite... Måste ju ett team ha flyt här och liksom komma på lite bättre fiskar. Annars kan det bli tokjämnt. Det har man varit med om. Det brukar alltid vara så att någon i alla fall ramlar på några stora fiskar. Jag hoppas det är vi. Det vore jättekul alltså. Att vända det här. Men jag tror alla team är nervösa nu. Jag tror de darrar lite. De känner att det här är helt öppet. Så. Men vi fick liksom... Såg du gäddan? Ja, jag såg. Ja, jag såg. Det är jävla nice. Det där var en bättre fisk va? Kan det såg fan inte ut som någon snipa som gick upp där. Ja, vi har en del gädda faktiskt här som är uppe och käkar löje i ytan. Men de verkar vara ganska selektiva så att vi har inte haft några stötar eller hugg. Men löjfiske kan vara så här. Att man ser gäddorna jaga och sen bara bang så kan de börja hugga på dragen också. Så jag tror med lite is i magen kan det ordna sig. Och det har varit lite bättre fisk också. Inte de här jättesmå. Med dryga 3 timmar fisketid kvar av Pike Fight tar vi nu bort lagens totalscore för att inte avslöja i förtid vem som vinner. Nu kör jag helt utan någon vikt eller någonting. Nu sitter den. Håven. Ja, det kommer. Det är en uppgradering som fan. Nu var det ingen snack längre. Nej. Åh, vad hon bråkar. Gillar inte att hon kränger så där. Åh, satan. Ja, kom lungarna. Är du med? Ja, jag är med. Nu skopar henne. Ja! Så gött. Shit, pomfrit. Första kasten när vi bytte i subwalken. Och nu var det ingen snack. Hon kom. Pardon, det var small. Vi fortsätter jaga. Ja. Det här känns skitbra. Vi förhoppningsvis så är vi förbi för tillfället. Ja. Måste jag pissa för nu är jag nervös. Den här var i god kondition. Fan vad nice. Fan vad gött. Så in i helvete. Det här kan avgöras nu. Jag har bara en magkänsla av att det ligger alltså en stor här. En 110, 112 någonting. Någonstans här är en sån där mager sak. Som bara gammal fisk eller något. Flyttat utomlands, gillar det här grunda, värmen här och lite mysigt och lugnt och titta på barnbarnen, massor med barnbarn som springer omkring här och bara härjar. Ja. Blir lite less på dem ibland, käka upp en. Ja, det är rädd för att vi måste ha lite mer. Oh, den där var fin! Jag såg han. Det är 75, 80, 85 någonting. Han bara tryckte ihop han. Och jävlar vad fort han gick. Och... Mm. Så det är det som är, varför tar de inte ordentligt när de ändå slösar så jäkla mycket energi. Han gick ju bara förbi så här, som en jävla raket.
Trots att Team Storm har bytt från blås till en marilä verkar fiskarna finnas där. Och frågan är bara om de lyckas träffa ett fönster när de här gäddorna jagar ordentligt. Söder Sportfisk å andra sidan har svårt att lokalisera godkänd fisk och behöver överlägga sin strategi omgående. Nej, här är de inte hemma i alla fall. Nej. De fick ingen i viken igår. Det ska vi köra heller. Vi kommer köra båt. Så kolla på kaplotten in. Oj, vad liten. Oj, vad liten den var. Typ världens minsta gädda som följde efter. Känns svårt, så vi har räknat lite av huvudräkning och funderat och dragit en plan. Och istället försöka få en metersfisk. Och det, när det nappar så här dåligt. Vi måste åka på ställen och bara mata på. Vi kommer köra våra spinnerbaits igen. De visade sig vara suveräna igår. De har varit asbra idag med tanke på hur det har varit. Vi kan tvinga igång fisk som vi inte vill äta. Då behöver det bli 80 cm fiskar så kanske vi har chans att... Vi gör en 20 minuters förflyttning i melmotorn, ut med drivankar, så bara katakataka. Ligger vi 10-15 meter från vassen och kör snett in. Ja. Äter oss fram, vass efter vass. Nu är det fan ingen stor gäddfiske, nu är det fisketävling. Ja. Där ska vi då hem. Nu kör vi. Henke och Niklas tar ett nervöst beslut och väljer att börja hoppa från ställe till ställe. Vilket i sin tur kan vara en riskfylld taktik. Nu kommer jag få en, men då väger den 1,2 kilo. Ja! Ja. Nu gnällde vi upp den. Lagomål ska det vara! Ta hoven här. Utifrån latten ska det vara. Nej. Fy fan vad liten den är. Nu är jädda. Jag sa precis, nu får jag en och den väger 1,2. Då fick han en på 1,2. Ja. Nu höjer ändå moralen i båten att det finns gäddor. I Westins båt dopar man sig nu med energidryck och självförtroendet hos Ronny skjuter i höjden. Fy fan, Thomas. Helvete. Vill du inte ha den där gäddan? 13,1. Du är stor välkommen. Den duger till mig. I Abus båt, där njuter man istället av varandras sällskap just nu, samt hårresande diskussioner. Hur länge har det varit flint då? Som jag rakat mig menar du? Eller flintis? Men är det flintis? Ja, men så här gick det till om du ska veta exakt hur det gick till. Att när jag var yngre då var jag ganska så här fåfäng. Och då tyckte jag att blondera håret var en jävligt bra idé. Och det gick jävligt bra första gången. Andra gången gick det trakthuset kan man säga. Så jag hade en kompis som hette Otto som praktiserade på det här stället. Han gjorde ordningen väteperoxidblandning som hette duga. Den var alltså starkare än den här madrasrätten du pratar om. Så han brände helt enkelt bort håret. För evigt? Ja. Han blandade för stark så huden var brännskadad. Så man var helt jävla rosa. Det där kan man garva åt nu, men då var det inte så jävla muntert. Och sen har du inte haft hår sedan dess? Nej, för sen, först satt det ju kvar, men sen började det lossna. Så här bara, gick jättefort. Och det var bara att köpa läget. Kunde de inte ta hår från någon annanstans på kroppen? Jo, ta från röven. Eller ovanför kug. För jag alltid, alltså min dröm hade varit att ha haft en sån jävla mickfrilla, vet du. Så kanske de skulle gjort det här. Jag vet inte om det hade varit så jävla snyggt. Det tror jag. Ja, men den här vassen ser väl fin ut? Nej, jävligt fin alltså. Ja! Har du en? Ja. En liten jävel? Ja. En dartpil? Ja, jag hade ett hugg först. Men ibland så är sån här stenkant är ganska bra. Men den var väldigt liten. Vi pratar riktigt. Vi pratar miniature pike. Inte vad vi letar efter. Inte de största. Där har jag en också.
Liten jäkel. Ja, visst. Jag tänkte toppa dig med en på 35 cm, men jag tror fan jag tar det storleksmässigt. Det tror jag också. Fan, de har... De krossar rakt över, alltså. Äntligen verkar Tobbe och Håkan ha hittat en stenkant där det står gädda. Team Storm gör en sista rokad och satsar på djupvassar i hopp om riktigt stor fisk. Lyckas laget med det kommer de bli livsfarliga i slutskedet av pikefight. Vi har varit inne i en grundmar och vi har helt enkelt tagit det modiga beslutet och chansen att gå på lite djupare fiske. Vi vet att det mycket väl kan bli att vi inte får någonting här. Men här har vi också chansen att dra ett par meter fiskar. Så vi vill verkligen göra ett försök på de här riktigt stora. Så håll tummarna för oss där hemma. 3,9. Jag tolkade det där helt fel när vi gick igenom det här. Att det var alltså typ en friliggande grynna eller någon kant till någon sund. Att det var typ... Nu sitter den bra! Nu sitter den bra! Den går djupt, ja. Där kommer den. Är du med? Ja. Det är helt osannolikt trögt. Vi varnade för det när det var lampa. Jag tänkte, det spelar ingen roll om du blåser. Nej, lampa är rösthammare, tycker jag. Skulle du säga att när de här förhållandena är så här, då ska skilja agnarna från vetet. Nu ska jag bara... Vi måste bara hitta. Fan, ska vi hålla ihop? Kom igen nu då, era gäddor. Det är såna små fiskar vi behöver bara för att säkra vår position. Liksom. Får inte en fisk. Så. Tar jag gluggan där. Den kan väl ligga en stor. Ja! Yes! Oh! Vänta, vad fan, är den här bättre eller? Så jaj, det kan inte vara vi driver så in i helvete nu, men... Det är ingen 60 eller? Jag gillar att du bara... Oh! Oh då. Ja, den höjer oss. Oh, gud, vad skönt! Säger det, man ska bara gnälla så in i helvete, då kommer de. Bam! Oh. Det var ju viktig. Spinnerbait for the win. Det är sjukt viktig. Det är viktigt ur två aspekter. Först att det är faktiskt en... Våran längsta fisk idag. Så det hjälper ju upp oss verkligen. Och sen för vårt självförtroende, våran mojo. Herrejösses. Har du lust att vara... Och apropå mojo så måste jag bara nämna det på en gång. Henke. Vi är sjukt tacksamma mot Chrisse på Mojo Boat. Inte bara att de levererar Sveriges coolaste jedracers, utan Carl ställer upp med sin båt under 3 dagars filmning här. Ja, det är grymt alltså. Många tack Chrisse. Du är en hjälte. Ja. Super grymt. Söder Sportfiske klagar upp en godkänd gädda, en fisk de var nära att gå miste om. Fy fan alltså, det där var verkligen alltså, kan jag säga att jag hade inte ens tänkt att göra det där kastet. Vi tänkte åka härifrån, så såg han den lilla gluggen och bara fan, där måste det stå en. Ja. Det är inte den största gäddan för tävlingen, men i slutet av dagen kan den göra enorm skillnad. Bra. Stopp. Fin. Ja, hyfsat. Ja. Ja. Yes. Yep. Härligt. Bra, Thomas. Precis ner. Håll i haven. Bra, det är fan bästa va? Bra Thomas! Bra! Äntligen! Yes! Viktig fisk. Fan på tiden vi fick upp en missa 4. Oj! Under den senaste timmen verkar det ha vaknat till liv här i Östhammar och alla lagen får fisk. Vilka ska slutligen kronas till vinnarna av pikefight? 37 minuter kvar! Thank you.
så jävla. Hur svårt kan det vara? Får vi inte ens gäddor? Jävlar, bränn den. Nej. Jo. Skit! Ta bort storgäddfisket riktigt i halsare. Oh, där! Ja, nej, nej, du skojar nej, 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 nej. Här kan det brassa i storfisk alltså. Fan också. En sån här riktig jävla matplats. Nej. Man så här lugnstöt. Man stänger munnen om det. Nej. Nej. Det får inte hända alltså. Hur glad skulle du bli nu Henke om det bara smackar i och du känner att det är ett tungt jävla gung. Jag blir så nervös att jag kräkas. Igår var det sjukt, det var verkligen så här, man kände så här. Men det var... Ja, du var euforisk igår alltså. Även om vi just nu inte rappar upp massa gäddor hela tiden så fiskar med spinnerbaits i såna här glesvass. Otroligt effektivt. Väldigt sällan som man fastnar helt med betarna. Antingen det eller så är det gummibeten med offsetkrok. Oj! Nej! Nej! Du tappar inte, den där. Nej! Det var en stor fisk. Du tappade inte, den där. Det är inte sant. Kolla. Åh, det var en riktigt bra fisk. Fy fan. En kvarts fisk är kvar typ. Du tappade inte den där. Jag tappade precis en riktigt fin fisk. Säg det. Få betar så går det att fiska in i växterna med. Nej, fy fan alltså. Det var ingen dålig fjärde. Alltså... Fan, man tappar inte en sån där fin firre som kan vara helt avgörande för tävlingen. Man tappar inte den bara, men det gjorde jag precis. Jävla skit alltså. Nu är det inte långt kvar. Lagen har fiskat i 3 dagar och är helt slutkörda. Nervösa, sammanbitna, trötta och spända fiskar nu lagen in i de sista minuterna. Yes! Ner. Oj, ta ut. Nu är min lina ute på andra sidan. Han tar sårbroms. Yes. Ah. Jo, den är god nu. Ja, den är okej. Okay. Yes! Bra Thomas. Fan vad bra. Yes. Efter en spännande eftermiddag är nu sista kastet taget och lagen kan inte göra mer än att räkna ihop sina poäng och invänta det slutgiltiga resultatet av Pike Fight 2016. Okej, mitt herrskap. Vi har ju haft en väldigt trög sista dag här. Efter första inrapporteringen tror jag alla kände att det var fan, det här kommer gå åt pipsvängen. Men sen fick ju alla samma syn, antar jag. Och det har ju varit extremt jämnt. Även inte sista dagen, så ingen har ju någon aning vem som har vunnit. Och vinnarna av Pike Fight 2016, årets Pike Fighters, är... Söder Sportfiske. Oh, ja, bra! Så jävla! Fy fan vad bra!
Med centimeterna på sin sida lyckas Söder Sportfiske kamma hem en andra plats efter finaldagen i Östhammar, vilket ger dem 3 poäng. På samma centimeter hamnar Team Storm, men tappar andra platsen då Söders tog en längre gädda och Storm tilldelas därmed 2 poäng. Kungarna av Östhammar är Team Westin på 389 centimeter, vilket ger dem 4 poäng. Sist har vi Team Abu som med pannben av stål inte alls lyckats idag och får enbart med sig 1 poäng. Big Five slutar därmed på följande sätt. Söder Sportfiske kammar hem 4 poäng, följt av Team Westin på 3 poäng, Abu 2 poäng och Team Storm 1 poäng. Den totala poängutdelningen efter Pike Fight 2016 blir då följande. Efter ett imponerande tävlingsfiske förtjänar Söder Sportfiske helt klart att lyfta pokalen av Pike Fight. Med totalt 14 poäng gör Henrik och Niklas en heroisk insats och med facit i hand är det Big Five och sista halvtimmen i Mälaren som avgör. Grattis grabbar! Tre tuffa dagar. Sjukt tuffa dagar. Man är helt färdig alltså. En mental dag när vi upptäckte också att vårt vatten var kvar i bilen. Ja. Så jag har typ spruckna läppar och helt huvudvärk. Nej, det har inte blivit mycket vatten idag. 23 grader varmt. Men det var det värt. Ja. Jag bara kunde inte kasta in handduken, det var bara mata på. Nej, vi har kastat det de här 3 dagarna alltså. Jag skulle önska att jag kunde säga så här, ja, vi hade vår plan. Men idag när det blir så här. Nej, idag vi har kört hillbilly fishing alltså. Så när vi bitit ihop sagt, nu gör vi så här, så har vi gjort det i 5 minuter, sen bara, vi kör dit. Ja. Nu ligger vi här i 2 timmar, sen efter 10 då bara, nej fan, vi kör där. Ja. Och jag har en grej som så här tävlingsfiske, man har 2 planer. Man har en första plan och så har man en reservplan, inget annat. För ute på sjön tar man alltid fel beslut. Den här dagen var inte så. Det finns otroligt mycket organisationer som vi skulle vilja skänka pengar till. Men jag tror vi, efter att ha läst lite grann, så är vi helt inne på att det som rör oss till tårar mest, det är Save the Children. Save the Children i Nepal. Ja. Så att vi kommer googla på det så kommer man förstå att det finns ingen stopp. Ja. Vi kommer att skänka 20 000 till dem. I'm a wanted man. I got blood on my hands. Do you understand? I'm a wanted man. I'm a wanted man. Vi vill verkligen passa på att tacka alla som är och varit delaktiga i Pike Fight. Sponsorer, teamen och framförallt alla ni som har följt den här tävlingen. Utan er går det inte att göra såna här produktioner. Det här var premiären av Pike Fight, året 2016. Vi utmanade 3 andra giganter inom sportfiske. Nu får vi se vilka som vågar anta utmaningen 2017.